Hallå! Ska du hålla till? Gå till avsnittet jag har gjort ett nytt område. Jag har fått levlat upp. Jag har fått... Vad är det? Vad det är som man kan... Ja, bara... Sådär. Idag. Det är som man kan köra uppe. Är det inte det? Nej, det är sån här linje, va? Ja, det är ju linje. Jaha. Ja, men... Och det här är bara det som man kan bygga tunnel... Det är typ tunnelvägar. Idag ska vi fortsätta här. Ska vi? Ska fortsätta med metro som jag fick. Sådana små gillar jag inte. Bra att ni fick bovarna. Bravo för polisen. Bravo för polisen. Kom igen, lite längre. Lite längre. Kom igen. Oh, kom igen. Ja, vi kommer att klara detta. Boom! Job! Man ska åka i den här. Så den börjar här. Den får stanna. Hallå? Jag drar en linje här. Får jag inte dra? Vad är detta för något? Jag drar en linje! Sänk skatt. Nej, vi sätter stopp där för det då när jag vet alls. Det har bara... Ja. Nej! Vi ska börja vid stan. Vid staden, ingen där. Vi ska börja lite här. Jag har en linje. Jag bygger linje! Fattar ni inte att jag bygger linje? Jag bygger linje. Va? Bygger en linje? Jag vill bygga linjer! Men... Ja. Det är det jag vill bygga. Men det är det jag vill bygga. Metrotunnel. No. Nej. Skulle jag göra så? Zoom game. Frågan är om man kan bulldosa detta. Kan man... Här vill jag inte ha. Tom. Yes. Det har gått 4 minuter på sån här bulldos. Varför blir... Åh!
här tåget. Nej, jag är bulldozer ju. Jag lever på bulldozer. Men hallå! Ska jag låta så här? Den ja. Yes. Ja, vad ska vi göra? Det har gått 6 minuter. Det gäller att hålla koll på minuterna som man kan ladda upp. Bra för poliserna. Nej, vi ska inte sätta stopp än. Vi fortfarande 6 minuter. Den här får vi ta i något annat avsnitt. Jag har inte lust att spela. Nu har det gått 6 minuter. Ja. Ska vi sätta stopp där för idag? Då gör vi det. Hej då. Jag stänger av faktiskt, inte zoomar in. Nej.